Ett med värmländska mått stort pressuppbåd väntade otåligt på den stora skådespelaren som skulle göra entré på Lars Lerins konsthall på Sandgrund i Karlstad. Men vi fick alla vänta eftersom Persbrandt hade valt att ta tåget till Karlstad den här dagen. Så dök han då upp, tre kvart försenad, och fotoblixtarna de smattrade på som vore vi på röda mattan i kamp. Jag ber om ursäkt för att vi är sena. Det här skulle vi börja vilket tjena. När jag gick ut gymnasiet så sökte jag ju, först luffade jag runt i Amerika en sväng och sen kom jag hem och sökte en konstskola. Och så på avvägar som jag berättat om i mina andra intervjuer med Jan-Olof bland annat, en ballerina som jag tecknar kroki på och så, och så kom jag till, tänkte om jag ska få henne så måste jag till, bli dansare, så sökte jag danshögskolan och kom in där och så hamnade jag på Dramaten och sen kom jag bort från måleriet. Så jag försökte ibland ta upp det men jag kunde aldrig sätta igång i små kök i Äppel jag har bott i och så. Det kladdar för mycket. Ska jag prata om det här nu eller kommer ni glömma det? Jag ser att Jan-Olof inte kommer få med det där på sina iPhones. Han kommer inte komma ihåg det här sen. Så jag går närmare. Måleri, det är inget som är nytt för dig? Nej, det är alltså det jag växte upp med. Jag växte upp med terpentindoften och oljedoften i köket i den lilla lägenheten på Sångvägen i Jakan. Morsan stod och målade på natten och jobbade på dagarna och jag fick det där tidigt. Så att det föll sig ganska naturligt att jag skulle hålla på med bild. Och hade jag sökte då efter ett års luffande i Amerika och lyftade runt där, så kom jag hem och sökte till något som heter Grundis, grundskolan för konstnärlig utbildning. Och då kom jag in i årskurs 2 på en gång, vilket jag såg som ett privilegium, för då slapp man introduktionsåret. Och så skulle jag söka mig igen, så det var det jag målade till. Och det gjorde jag, och där hamnade jag i något som heter fjärde hängningen. Vilket är som att hamna i fjärde provet och till slut på scenskolan. Men jag kom inte in. Året därpå skulle jag då söka igen. Jag var 19 år bara. Jag fick rådet att söka igen. Men då var jag redan på Dramaten och hade kommit in där och skulle göra Kung Lear med Ingmar Bergman 1983. Då var jag 20. Och där gick då den målarkarriären i stå liksom. Och så har alltså, kommit igång nu igen. Alltså nu har du kommit igång för ett år sedan eller? Ja, ett och ett halvt. Jag har gjort mina försök mer eller mindre tappra under åren. Men jag kräver ju när jag står med de här liksom, och jag spänner ju upp 5, 6, 7 meter duk. Och det kan man ju inte göra i en lägenhet. Och jag stänker och kladdar och det. Och ska jag stå som jag har försökt då, och så packa ihop på kvällen igen och ställa undan det. Det kommer aldrig fram igen och det blir inget liksom. Så att jag har väl väntat på att få ett utrymme och det skaffade jag mig för 1,5 år sedan. Ungefär. I ett hem jag hade, där jag gjorde en avdelning, blev ateljé. Det är väldigt intensiva målningar. Hur går liksom målningsprocessen till? Ja. Stänker det mycket när du jobbar? När man gör de där så... Ja, det är ett jävla drag alltså. Jag tror det ser sinnessjukt ut alltså. Ja. Är det självbiografiska bilder? Med PSA-kvastar och allting. Men där, det uttrycket har jag gått ifrån lite, det där våldsamt expressionistiska. Nu ligger jag i mycket mer
dokumentärt, mer reflekterande berättande av bilder som är helt enkelt minnen ur mitt liv som jag känner en jävla lust kring att berätta, och det tänker jag fortsätta med. Så det känns så, när man målar på det sättet, när det är något du själv tycker att fan, det här kommer jag knappt ihåg. Alltså, jag vet inte ens varför jag började göra den här som jag kallar Översjön med grabbarna, mina kompisar när man var 16 år, moppen ut i skogen till en liten sjö på kvällen och sitta, och vad man nu gjorde. Kivrökte eller tog en holk kanske, eller sådana där små birar som skulle förmultna i skogen. Kommer ni ihåg de där små plasterna? Ni är yngre. Ja, de förmultnar ju aldrig. Ja, det där är ju helt... Och jag blir jätteglad när jag lyckades få ner en bild av det på duken. När jag är i det berättandet så blir det också ganska oantastbart för mig om folk skulle säga, men det där gillar inte jag. Nej, men det gör jag alltså. Så det är skitskönt. Det är som när du har skapat en roll där du känner att det här är... Det längre än så här kommer inte jag nu. Jag hoppas det duger liksom. Och det är skönt att ha kommit dit. Mikael Persbrandt visar upp cirka 20 målningar som han gjort under förra året och fram till nu. Och gästutställningen på Sandgrund Lars Lerin i Karlstad, den pågår till och med den 24 juli. Du var ju med i Lars Lerins program på SVT. Var det som gav upphov till den här utställningen eller? Ja, helt och hållet. Jag var här för ett drygt år sedan och träffade Lars när han ville sökte en vän. Inför det programmet så tog Agneta med mig hit och jag åkte motvilligt med. Men det var ju astrevligt att träffa honom och Junior. Och så var vi här på ett besök på museet och han sa, fan, du kan ju ställa ut här. På den vägen är det. Och då... Ni hade inte träffats tidigare? Nej. Det är därför man söker en vän liksom. Det är hela grejen. Ja, så att då fick jag ett uppdrag. Så då var det bara, då visste jag, en deadline. Det är bara att producera. Så jag har 30 dukar med mig hit. Kanske, jag vet inte hur många som kommer komma upp. Det finns flera som jag ställt undan någonstans. Nu har ju Björn varit här igår och jag kom idag. Så nu ska jag, när ni är klara, börja arrangera det här och titta vilka som ska vara med och inte vara med. Och så ni har fått bara någon slags sporadisk förhandstitt här. Hur har du tid med allting? Du har ju skådespelarkarriär och motorintresse. Och hur hinner du med det här? Ja, men det har gått bra. Jag filmade 3 filmer utomlands förra året. Och det har jag inte gjort i år, tror jag. Jag skulle ha filmat nu i vår med Guy Ritchie och fortsatt nummer 2 av hans King Arthur-filmer. Jag gör en liten grej där. Men han håller på med ettan fortfarande, har klippt om och grejer. Så den är uppskjuten 2. Så att då fick jag massa tid på våren här, vilket var tur. Och sen har jag spelat lite Dödsdansen och haft lite business. Men nej, det har funnits tid. Och det här kan jag ju nu, du vet, när man är klar med sitt jobb kan jag ju gå hem. Och det här bygger ju bara på lust på ett annat sätt än mitt yrke. Så här går jag ju hem och står på halva natten liksom. För att man bara inte kan låta bli. Liksom. Man står och käkar och det är skitkul. Hur ser det ut med ytterligare skådespelarinsatser framöver? Nej, sen börjar jag repetera i sommar hemma för mig själv. Kanske i hörlurar när jag målar då. Vi får se. Kanske det blir blodiga målningar. Macbeth. Som vi börjar repa 1 september för premiär i oktober. Och jag har någon filmfråga i sommar också, men jag tror jag ska stanna hemma och måla faktiskt. Nej, jag känner mig privilegierad och lyckligt förunnad som får syssla med det här, så på det här sättet, och att folk ska komma och titta på det, det är skitkul.